Fem steg till modighet. Modighet är en viktig egenskap som kan hjälpa oss att övervinna rädsla och ta oss igenom utmanande situationer. Att vara modig handlar inte bara om att vara fysiskt stark, utan också om att ha mental styrka och vara beredd att ta risker när det behövs. Här är fem steg som kan hjälpa dig att utveckla modighet. 1. Självkännedom. Att vara modig kräver att du förstår dig själv och dina rädslor. Det är viktigt att vara medveten om vad som får dig att känna dig rädd eller osäker och att identifiera de hinder som kan hindra dig från att vara modig. Genom att arbeta med självkännedom kan du börja övervinna dina rädslor och ta steg mot modighet. 2. Utmana dig själv. För att utveckla modighet behöver du utmana dig själv och ta risker. Det kan vara små steg i början, som att prova på nya aktiviteter eller ta kontakt med nya människor. Genom att stegvis utsätta dig för situationer som skrämmer dig kan du gradvis bygga upp din modighet och självförtroende. 3. Ta ansvar för dina handlingar. Modighet handlar också om att ta ansvar för dina handlingar och beslut. Det innebär att du står upp för vad du tror på och agerar i enlighet med dina värderingar, även om det kan vara obekvämt eller obehagligt. Genom att ta ansvar för dina handlingar kommer du att känna dig mer självsäker och modig. 4. Sök stöd! Att vara modig betyder inte att du måste hantera allt på egen hand. Sök stöd från vänner, familj eller en mentor när du står inför utmaningar. Ibland kan det hjälpa att prata med någon som har erfarenhet av liknande situationer eller som kan ge dig råd och uppmuntran. Att ha ett starkt stödnätverk kan ge dig modet att ta itu med svåra situationer. 5. Öva tålamod! Att utveckla modighet är en process som tar tid och tålamod. Det är viktigt att vara snäll mot dig själv och inte förvänta dig att vara modig över en natt. Ta små steg framåt och fira dina framsteg, även om de är små. Genom att vara tålmodig och fortsätta att sträva efter modighet kommer du att se att du gradvis blir modigare och mer självsäker. Slutligen är det viktigt att komma ihåg att modighet inte betyder att vara fri från rädsla utan att agera trots rädslan. Det handlar om att våga vara sårbar och ta risker för att nå dina mål och leva ett meningsfullt liv. Genom att följa dessa fem steg kan du utveckla och stärka din modighet och uppnå stora resultat i ditt liv. Tack för att ni har tittat på den här videon! Vi ses i nästa videon!